Hej, Johan här ifrån Wilson. Idag är vi här tillsammans med racketspecialisten för att prata om vår nya serie Blade version 3. Det rör sig om tre stycken modeller. Blade Pro, Blade och Blade LS som står för Light and Soft. Jag och min vän Niklas här från racketspecialisten har provspelat de här racketerna och det är väl framförallt Niklas som ska få lämna sitt omdöme kring respektive modell. Så jag lämnar med varm hand över ord och bild till Niklas. Hej på er, Niklas här. Vi börjar med att tacka Johan för det introt. Det är då på paddelbanan vi befinner oss idag och har provspelat de här tre nya modellerna som kommer i Wilsons nya Blade-serie. Jag tänker vi tar ett racket i taget. Jag diskuterar lite både hur uppbyggnaden av racket är rent teknologiskt men också klart lite hur jag upplevde dem på banan. Om vi börjar med det första då så har vi då det som heter Blade LS. Det som är grejen med den här är att den är lite mer förlåtande och är lite mer snällare alternativ skulle jag säga. Anledningen till det är att den kommer med en droppform. Man jobbar med lite lättare vikt på det här racket på 355 gram. Och framförallt då så jobbar man med en mjuk kärna inuti och en slagyta som är uppbyggd på glasfiber. Allt det här tillsammans gör att det blir en väldigt skonsam typ av träffkänsla. Där jag också tycker att framförallt i det defensiva spelet så kände jag att även om jag kom fel i träffen så fick jag en väldigt skön typ av träff utifrån racket. Jag kände av att jag inte kände av så mycket vibrationer i det. Det var helt enkelt väldigt mycket komfort och väldigt mycket känsla i racket. Kan nämnas något som man kan dra direkt som kommer vara på alla de här tre modellerna som är nytt på de här nya Blade-racketerna är det att man har gjort strukturen ännu lite mer ordentlig just för att då få lite mer effekt om du till exempel ska kicka bollen eller spela en liten slicead boll och inte vill att bollen ska studsa upp så mycket. Men sen framförallt så har man då justerat lite på, vad ska man säga, formen på själva ramen. Och det här är då, målet med det är att man ska göra en lite mer styvare och lite mer stabil. Så helt enkelt, den här är ju väldigt, väldigt trevlig och förlåtande i sin helhet bara om man inte kollar på själva uppbyggnaden av den. Men med den här annorlunda typen av uppbyggnad av ramen så blir det då att även om du kommer lite fel i off-sweet spot så upplevs racket helt enkelt lite starkare och lite mer kraftfullt i sin helhet. Men som jag sa då, ett racket som framförallt passar dig som vill ha en stor och förlåtande sweet spot. Jag tycker om du lägger lite fördel kontroll kontra fart, lite fördel nackdel där så skulle jag väl säga att det är ett racket som kanske ger lite mer power och kraft. Jag tyckte att den gav ganska mycket utan att jag själv behövde göra sådär jättemycket i mina slag. Så väldigt härligt om du till exempel står i bakplan och ska försöka ta nätet och pressa dig lite framåt. Jag uppskattar också väldigt mycket känslan i det. Om du tänker i volleying, du ska spela lite mer på touch så upplevs den väldigt mjuk och väldigt härlig. Just på den här modellen så ligger också vikten lite längre ner i racket som gör att den blir lite mer lättsvingad och också att få aningen mer kontroll jämfört med de andra modellerna som jag ska prata om. Men helt klart racket som vänds till en bred målgrupp där kanske framförallt du som är lite mer nybörjarspelaren, kanske motionärspelaren som vill vara rädd om din arm och vill ha ett racket då som viktar lite mer tycker jag åt farthållet men är ett ganska allround racket. Nästa modell. Så har vi då den som bara heter egentligen Blade V3 då. Och det här är ett racket som kommer med ganska liknande spec. Vi har droppform. Vi jobbar här med en balans som är något högre upp jämfört med LS-modellen. Och här har man också blandat in kolfiber i själva slagytan. Det gör att det blir lite styvare helt enkelt. Och så har vi också en styv typ av kärna i den här. Just för att göra att den ska kännas lite mer representativ direkt och du smäller till bollen. Det gör ju då att om vi pratar lite om hur den upplevs i spelet. Kan tilläggas också att den går upp 10 gram i vikt så vi ligger här istället på en 365 gram då. Men i det defensiva spelet så absolut, blandar man in den här kolfibern så blir den ju lite svårare skulle jag säga jämfört med vad vi har på LS-varianten. Så kommer det fel visst att känna av att den är lite styvare. Samtidigt så tycker jag faktiskt att för att vara ett racket som är en kombination av både kolfiber och glasfiber så känns den väldigt snäll och väldigt trevlig mot dig. Kanske har något att göra med den här nya typen av form på ramen som du gjorde att även då jag kom fel så tycker jag att racket kändes ganska starkt, väldigt solid i liksom själva träffbilden.
Från bakplan så gillade jag verkligen kombinationen av både fart och kontroll. Jag tyckte här att jag fick jobba lite mer själv, kanske få ut fart ifrån racket. Framförallt till de här lite lösa slagen. Men det gillade jag till exempel lobben, där jag tycker att LS-varianten kanske hjälper till väldigt mycket, även om det inte slår så hårt. Så på den här fick jag slå igenom lite mer och på något sätt kände jag att jag fick lite mer kontroll jämförelsevis då. Väl fram i volleyn så uppskattade jag verkligen att den kändes väldigt solid och väldigt kraftfull. Jag uppskattade farten kanske lite mer än touchen och känslan som jag gillade i LS-varianten. Men jag skulle säga väldigt skönt i både kombinationen av både stoppbollar och känsla men också de här tunga volley. Så ser jag lite 50-50, så bra i båda de delarna helt enkelt. Väl overheaden tycker jag att den här svarade lite bättre än vad LS-varianten gjorde. LS-varianten är kanske bättre då för en nybörjare som inte har den här tekniken för att kunna få ut bollen och smasha på med bra teknik och bra styrka. Här blir det lite svårare, men normala motionärspelaren som har spelat en del paddel tror jag kommer få mer benefits av den här. Just då den lite styvare typen av kärnan i kombination med den här blandningen av kolfiber och glasfiber gör att den styvas upp lite, så om du väl har lite mer tryck bakom och trycker på så kommer du få ännu mer kraftfart ut ifrån racket. Men samma sak här, jag tycker faktiskt att den här kan vända sig till en bred range-spelare också. Kanske inte var totalt nybörjare på paddel, då hade jag kollat på LS-varianten. Men är du en motionärspelare, en väldigt duktig spelare men som kanske inte vill ha ett helt kolfiberracket för du vill vara lite rädd mot armen eller bara gillar den här komforten som jag ändå tycker att det här racket ger dig, så är det ett jättebra alternativ. Skulle också med den här modellen säga att jag viktar lite mer till fördelar för dig som är något mer offensiv, även om med droppformen och en relativt jämnt fördelad balans så är det i grund och botten ett all-round-racket. Men jag gillar den lite mer i det offensiva spelet helt enkelt. Sist men inte minst så har vi toppmodellen. De modeller som brukar passa mig bäst, just för att jag gillar lite styvare typ av racket där. Vad skiljer då Blade Pro V3 mot det vanliga Blade V3? Jo, men här jobbar vi istället med endast kolfiber i slagytan. Och det är egentligen det som skiljer. Vi har en balanspunkt också som är något högre på den här för att då ge ännu lite mer fart och kraft. Men framförallt så är det då att man har samma typ av styva kärna inuti, droppform, samma vikt 365 gram. Men här har man bara kolfiberslag utan just för att styva upp den lite extra. Det var ett racket som jag verkligen uppskattade mest av de här tre modellerna. Jag tycker i bakplan så känns den väldigt, väldigt solid och stark. Jag tycker att i lite lugnare spelet här fick jag verkligen jobba lite mer själv med att få fart i mina lobbar till exempel och känna att jag verkligen var den personen som utvann farten i den. På samma sätt jag bara ska trycka på lite mer, få en liten kortare boll, försöka ta nätet och gå på bollen, så gillar jag att den känns väldigt, väldigt stark utan att på något sätt bli för styv. Vissa racketar kan bli lite för mycket, men den här modellen tycker att den svarade väldigt kraftfullt med väldigt mycket fart och kraft, även om jag kom lite fel. Men jag upplevde inte alls att det var någon typ av styv racket som kändes allt för svår i defensiven. Så förvånansvärt förlåtande racket för att vara ett kolfiberracket med lite styvare typ av kärna helt enkelt. Väl framme med nätet så tycker jag att den här kanske verkligen hade sina fördelar i den offensiva typen av volleyspelet. Om jag gillar lite mer touchspelet i de tidigare modellerna så tycker jag att den här verkligen passar bäst för dig som kanske gillar att spela med ett mer tunga, djupa volleys. Gå mer på kraft och fart även om du såklart även kan göra en liten fin och rolig stoppboll med det här racket också. Utöver det i overheaden, smashen. Jättetrevligt, just då balansen hamnar lite högre upp och du har den här totala med bara kolfiberslag utan och den styvare typen av kärna, så kommer du som en liten bättre typ av spelare utvinna som mest fart med den här modellen av de här tre som jag pratat om här idag. Som sagt, jag gillade verkligen den här. Jag spelar själv på forehandsidan ofta och tycker att jag får tillräckligt mycket kontroll och precision i den här modellen för att kunna spela på forehandsidan men ändå då få de här benefitsen som blir av att det är lite mer topptungt och jag tycker att den genererar väldigt mycket fart och kraft. Så ett allround-racket som kanske passar den lite mer offensiva forehandsspelaren är väl egentligen en ganska bra sammanfattning av den här. Men kanske inte för dig som är helt nybörjare, just för att det är ändå ett ganska styvt paddelracket i sin helhet. Men det var vi de tre modellerna jag hade här idag i playtestet. Är det så att ni har några frågor om de här tre modellerna eller något annat racket ifrån Wilson sortiment, bara kontakta oss som vanligt på racketspecialisten. Annars vill jag bara tacka för mig och hoppas att ni fann det här intressant. Ha det gott!